Jag vet inte. De spelar ju båda två. Ja, de gör ju det. Jag tror att han kör vidare och bryter näsan. Ja, han är OM. Gula! Ja. Äpple. Heja Linus! Aldrig i livet på! Ja, men herregud! Jag får inte minst då. Vänta, vänta! Ja,
Inget svar nu, nu kör vi! Han fick ett hål då. Säg att ni inte ska ha med henne. Kan ni inte ha med henne? Sitta på gräsmattan där borta. Ja, kanske det. Vänd upp, vänd upp! Lycka, lycka! Oj, Jonas! Kom igen, kom igen! Kom igen, kom igen! Ja, precis. Ja, så ja, precis. Jag lyckas få med en som stod och lätta på trycket i träningsmatcher faktiskt. Utan att jag visste om. Kom igen nu då.
Hold on! Hey! Hold on! Stop! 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 Stop!
Det blev Petter förbannad också. Petter förbannad också. Vad är det som händer? Armbågar, de har hört på armbågen över tiden. Det är bra att få ut den. Kom igen!
Pete går ut och Emil kommer in. Hjalmar. Ja. Emil kommer också. Jag håller med, det börjar väldigt bra. Alltså, det är inte Thank you.
Första byte utgår nummer 10, Isak Zetterveda. Inkommer nummer 18, Edvin Kajander. Hej! Hej!
Sett i hela matchen tycker jag man var det. Hålla i det här nu. Vad som än händer hela tiden, vi vet vad vi ska göra. Aldrig någon stress. Hela gången. Jobba lite! Stenhårt nu! Kom igen nu! Hårt jobb på varandra och rada! Kliver vi in i varje duell, Vissa! Det är inte neråt! I den 79:e matchminuten har Vik Behåns ledningen igen. Nu med 1-2, målskytt nummer 8, Erik Herre. Jättebra. Jag vill inte rulla på.
rulla. Vi låser! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Vi är med. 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 Look me one in. Vem tog de in igen? Gör ett dubbelbyte. Utgår nummer 9, Axel McCourt Molin, samt nummer 3, David Hicks, och inkommer nummer 21, Isin Petersson, samt nummer 11, Johan Sedendal Eriksson. Men där när bollen kommer in, där kan studsa och fara lite ut och med, så plötsligt kan man vara fri. Kom, kom, kom! Mot!
Innan ett fötten startar upp igen.
Vi har två matcher till. Vi har två matcher till innan uppehållet. Eller så har de gjort nästan, dem igen. Det är nästan ändå mer. Det är nästan efter midsommar tror jag match. Ja, precis. Men jag tror de har fyra matcher. Jag undrar om inte han är fel informerad. Okej, vad synd. Det var nog så. Ja. Det var nog riktigt för att han var helt spritt. Ja, det var det snyggt. Ja. Det har varit två precis vätskepauser som var axelskadad där pappan. Ja, men hade de inte länge i första? Det kanske de hade. Ja, okay. Vad heter han? Peder, den nya tränaren. Nu måste han ju vara nöjd. Där har vi slut på matchen. En match som gästande Big Ballon Kiko vinner. De gör detta med 1-3.